Hej! Jag heter Maria, jag är 34 år ensamstående småbarnsmor. Ja. Jag lever alltså ensam tillsammans med min son. Jag har döpt honom till, alltså det är jätteinne med gamla namn nu, så jag, Kenneth, Lars, Ulf och de här. Så jag döpt honom till Gösta. Ja, han är underbar, min Gösta. Ja, vi har delat vårdnaden om Gösta, Josef och jag. Josef och Maria, ja, det trodde man kunde hålla lite längre, men nära. Inte. Ja, så vi har delat vårdnad. Då är det ju så att ena helgen, då är det ett himla håll igång. Man har vänner hemma, man dricker lite vin, man shakar las. Jag hade hur trevligt som helst. Och sådär. Andra helgen är Gösta hos sin pappa. Eller något. Men i alla fall. Jag är ensamstående som sagt. Hade grabbar. Tänk när man var singel. In när man levde tillsammans och var nykära. Oh, vad härligt det var. Man kunde, alltså, kunde knappt göra någonting utan att det ena ledde till det andra. Man kunde inte hålla sig alls utan att det ena ledde sig till det andra. Man kunde inte se en hel film utan att det ena ledde till det andra. Så vi fick sluta gå på den biografen och portföljöra oss. Det var lite synd förstås. Ja, när man är singel kan man göra en massa saker. Resa till exempel. Förra året var jag i USA. Fantastiskt land. Enastående land. Va? Men det är en fantastisk uppdelning på folk. Ja, det är liksom kille, tjej. Kille, kille. Tjej, tjej. Svarta och vita. Och allt möjligt sånt där. Ja, jag såg till och med gaygym. Speciella gaygym var det. De var så himla gay så de hade inte ens en ingång. De hade bara en bakdörr. Ja, och in i duschen, där har de sådana här schampoautomater och de har de nere vid golvet. Nej, jag förstår inte varför. Men i alla fall, ska jag berätta mer? Ah, nej, jo, jag var på dejt här om veckan. I Vimmerby var jag på dejt, på thai-restaurang var vi. Jättetrevligt var det, jättetrevligt. Han var en blind date. Jag hade aldrig sett Karn förr. Men i alla fall, jag var där i god tid och han, servitören där var jättetrevlig. Han hette Hitta här! Eller någonting, han sa det i alla fall. Så jag satte mig där i alla fall och väntade på honom. Och då kände jag att det kurrade i min mage. Ja, så där flickor ni vet som när man har ätit något olämpligt var det bara så. Usch, ja. Skulle han komma precis när som helst? Jag kände att jag måste bara göra någonting. Men vad? Och det var då jag hörde musik. Då hörde jag musik. Ah, vad bra, tänkte jag. Kommer det trumsolo? Någonting sånt där. Då låter det. Då slägger jag brakare, det gör jag. Och det kom! Och jag bara lät den gå. Åh, oh, det var så skönt. Vilken lättnad, jag tittade mig omkring och upptäckte att så massa folk och glodde på mig. Då kom jag på det och så tog jag hörlurarna ur öronen. Ja, shit happens. Faktiskt. Men han kom och vi hade jättetrevligt. Vi åt och hade mysigt. Och vet ni vad? Av alla bestick som fanns att äta ris med, då vann pinnarna. Jag har ingen aning om varför. Men i alla fall, vi åt och drack och hade hur trevligt som helst. Och när det var slut så gick vi hem till honom. Och det ena ledde till det andra. Ja, men han var ingen bra älskare. Det var han inte, han var usel. Fast å andra sidan, hur ska jag veta det efter bara 30 sekunder? Men det sa jag inte. Jag sa till honom bara, det här var toppen, sa jag. Nej, sa han. Det var det hela. Hej då gullisar, jag går och ställer mig där borta och ser om det händer något. För länge, länge sedan, långt ner i New Orleans, så kom man över den här nya musiken. Och man bestämde att det var jazz. Ingen musik
har väl all samma klass. Förrän man anade så spred sig denna ton. Världen var redo för den nya musiken. Nu spelas den i Stockholm och La Paz. Baby, spela för mig eller jazz för mig, och låt aldrig dem ta slut. Jag säger dig, du blir besatt när du hör. Kan ej vara stilla med en rytm som stör mig. Baby, rör mig i dansen för mig. Vart steg är ett äventyr. Jag dansar natten långt till morgonen gryr, till den musik som gör mig yr. Så kom och spela för mig the jazz för mig. And I love my jazz. Världen var redo för den nya musiken. Nu spelas den från Stockholm till La Paz. Baby, rör mig i dansen för mig, vart steg är ett äventyr. Jag dansar natten långt till morgonen gryr, till den musik som gör mig. Jazz hot!